En dramatisk olycka inträffade ikväll på travbanan i Rättvik i Dalarna. Tre ekipage körde ihop och kuskarna slungades ur sina sulkis och blev först liggande orörliga på marken. Två av kuskarna, Örjan Kihlström och Hans Strömberg, har förts till sjukhus. Men enligt sjukvårdspersonal på plats ska de inte vara allvarligt skadade.